Hallå eller! Idag ska vi rensa smink igen och det här är tredje och sista delen för den här gången. Och jag vill bara påminna er om att jag tävlar ut jättemycket smink som jag har rensat ut. Allting är givetvis nytt och helt och rent och det hittar ni i del nummer ett. Nu ska vi fortsätta rensa smink för den här damen är i full gång och vi är inte i närheten av färdiga än. Så låt oss köra igång! Okej, låt oss ta det här. Det här är mest brynprodukter och eyeliners och sånt. Och här ska massor bort för jag använder inte de här grejerna helt enkelt. Så den plockar jag bort och jag börjar med de här eyelinersarna. Där har jag egentligen inte så jättemycket olika. Ska jag vända på dem. Men jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men jag sparar alla mina Marc Jacobs. De gillar jag verkligen. Sen har jag nyligen faktiskt fått ett jättestort paket ifrån Urban Decay. Och då fick jag massa såna här härliga, goa pennor ifrån dem. Och de är så himla fina och så himla lättjobbade. Så de kommer jag behålla allihopa. Sen kommer jag nog behålla alla mina Linda Hallberg. Och här var en till Urban Decay svart. För att Linda Hallberg crayonsen älskar ju jag. Och de börjar bli lite gamla. Så jag kommer slänga dem. Alltså när jag till exempel använder en. Och de börjar att bli. Ja, de börjar att bli torra eller så, då slänger jag dem då, tänkte jag, för jag har så här många, jag har ännu fler. Jag har alla som de någonsin har släppt, tror jag. Och jag älskar dem jättemycket, så de får vara kvar. Sen har jag tre, fyra stycken helt oöppnade ifrån NYX. Som jag nog har tänkt att jag skulle använda, men jag kommer aldrig att använda dem, tror jag. För att jag använder inte kajaler så mycket. Så de rensar jag ut. Sen har jag två från Glossier. Som jag tycker om. Den här svarta ifrån Too Faced har jag använt några gånger, den är nice. Sen har jag en vanlig eyeliner här som inte ska vara i den här tillbringan, men jag lägger tillbaka den på rätt ställe sen. Det är från Beauty Act och det är deras liquid liner. Sen är det lite makeup store, lite skit. De här, jag slänger de här. Alltså jag kommer inte använda dem. Så bara. Och sen har jag här en hel hög med mina favoritögonskuggsbaser ifrån P. Louise. Så de har jag kvar till vänner eller när jag behöver byta ut dem själv och så. Det här är min blandlåda som jag brukar kalla den. Jag har lite helt nya saker. Som jag tittar på först. Jag älskar de här pennorna ifrån The Pen. Det är därför som jag har haft dem kvar. Men jag kommer inte använda dem så jag ger bort dem. Sen har jag en påfyllning från Benefits. Precisely My Brow, jag tror inte jag kommer använda den heller. En färgad bryngelé tror jag inte heller. Och sen har jag en ny, det här är en Lift och Snatch. Jag skiter i det också. Och sen har jag en ny mascara från Urban Decay som jag nyligen har köpt faktiskt. Så den ska jag ha kvar. Den ska ligga här sen. Jag har Brow Sings ska jag ha kvar. Det här är en jättegammal, sliten, slurken bryngelé från Essence, den slänger vi bort. Brow Fixing Mascara ifrån Beauty Act, det är den genomskinliga, den kan man få vara kvar. Jag tar allt sånt här som ligger här överst nu bara. Eye Primer ifrån Anastasia får vara kvar. She Glam, den slänger jag. Den här ser ju bra jävla nasty ut, den här har nog gjort sitt. Kush Brow Mascara ifrån Milk är sjukt trevlig. Jag vet inte riktigt hur färgen är på mig nu när jag har färgat håret bort från det svarta, men I will try it. Gul ögonskugga, jag har typ inga singelskuggor, jag brukar inte ha det kvar, men den här gula var skitfin så den har fått ligga här. Den här krämskuggan var också fin från Face så den fick också vara kvar, och ögonskuggsbasen. Den tror jag får vara kvar, sen har jag Brow Styling Soap ifrån Jarrett. Jag har en extra här ifrån Brow Soapen ifrån Makeup Mecca. Jag har en hel hög med produkter borta. På ett bord här borta som har stått på mitt sminkbord som vi sitter vid. Med alla mina vanliga brynprodukter och sånt där allt sånt här är. Så att alla mina vardagsgrejer, de är inte här i. Så att ni inte blir chockade vart en del ögonskuggsbaser och sånt är. Så är de inte här. Kajas bryngelé är ju nice. Glitter Sparkling från Beauty Act är nice. Den här kommer jag inte använda. Den här är typ snart slut. Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. Den måste jag köpa en ny. Eye Base Primer från Makeup Store kommer jag inte använda. Den här mörka från Natasha Denona använder jag aldrig. Jag har haft den kvar ifall jag sminkar någon av mina vänner här hemma någon gång. Men jag använder inte den här. Jag ska fråga ifall min vän Josefin vill ha den här. För jag har bara använt den här färgen typ två gånger. Jag lägger den till henne. Inglot behöver vi ju ha. 24 Hour Base från MAC behöver vi ha.
Här har vi lite glitter glue och sånt här som man inte använder så ofta men som man behöver ha liksom. Elf Puffy Eye Primer kommer jag inte använda. Har de här torkat ut eller? Nej, inte än. De här använder jag lite då och då. Inte så ofta längre. Makeup Meccas Eye Primer. Den, alltså jag använder inte den. Nej, jag slänger den. Lotte London. Skugga, den är fin. Och där har jag en till Paint Pot. Och lite eyeliners. Det har jag liksom inte så många. Den här börjar bli bra sliten och gammal. Den här Linda Hallberg oljan, den slänger jag också. Jag ska ta allt det här som är runt om här. Jag plockar ut de här tillbringarna. En eyebrow jelly från Lindex slänger jag. Rapide brows, nej jag orkar inte. Jag har två stycken av de här gelbryn på pomadesen från Makeup Mecca. Jag slänger den mörka och behåller den ljusa. Jag slänger Makeup Store, jag har en granit här ifrån Anastasia Beverly Hills. Men jag är ju, kommer ju inte svarthårig längre så att den kommer jag inte använda. Cabrow har jag i rätt färg, en brow liner, den här är från Jorat tror jag. Men jag har inte använt den hittills så jag tror inte att jag kommer det. Så jag lägger den i borthögen också tror jag. Där har vi en till mixing liquid från Makeup Store. Glossier skugga, fan nej jag kommer inte använda den. Och sen har jag brynskugga från Makeup Store, den slänger vi. Den är gammal som gravet, älskar den här brynskuggan ifrån Urban Decay, så bra. Och brow soap ifrån Iconic. Och sen har jag en strength och length brow jelly från Bare Minerals som jag älskar. Bonden allting på, vi ska se om ni ser. Men färgen är alldeles för mörk, speciellt nu när jag har färgat håret. Så den får också gå. Innan jag hänger ut, häller ut de här grejerna så lägger jag bara tillbaka alla såna här grejer i den här lilla tillbringan. Eyeliners. Nu ska vi se, här är en Miss Beauty, den kan vi slänga. Sen tror jag att en del av de här är lite gamla faktiskt. Använder inte, använder inte, använder inte, älskar, älskar, använder inte. Det spelar ingen roll, alltså de här är inte dåliga eller, alltså ingen är sämre än någon annan, jag använder dem bara inte. Linda Hallberg Cosmetics släppte ju alldeles sin Eternal Eyeliner eftersom den gick tillbaka. Makeup Meccan är ju nice. Där orkar jag inte med. Liquid Liner från Anastasia är sjukt nice. Glossiers är också nice. Men det är bryn väl? Nej, det var pro-tippen. Så, då blev det ju betydligt mindre liners. Jag vet inte om det kommer fler här, men vi får se. Här är också en sån här grej. Ingenting här är nödvändigtvis sämre än någonting annat. Men jag använder dem inte, då spelar det ju ingen roll. Här är det mer dock färgen. Om jag har rätt färg eller inte. Fel färg. Svart färg från Anastasia. Jag kommer inte ha. Den här är clear eller? Jag får med att den här är clear. Ja, den kan få vara kvar då. Så gör vi. Den och Kaja tycker jag om. Beauty Act och Milk som jag pratade om tidigare. Jag har en Florence by Mills. Den här är väl genomskinlig. Jag älskar den här förpackningen. Alltså applikatorn. Gimme Brow har jag igen lite för mörk eller? Nej det är fyran. Det är den jag är nu. Brow Clear. Take a Brow. Den här är bra äcklig från MAC. Alltså Rapide gillar jag inte. Essence är gammal. Boy Brow ska jag ha kvar men bara den... Den här svarta kommer jag inte använda då. En helt oöppnad NYX Control Freak. Den är jättenice så det blir bra. SAO är väl också för mörk nu då. Nej, där var en eyeliner. Såklart, den sparar vi. Brynmaskaran ifrån Linda Hallberg får vara kvar. Den ska vi ha. Det här är ett Lash Glue ifrån BAM som är jättegammalt. Det skiter vi. Och X-Browen ifrån X-Lash tycker jag faktiskt riktigt bra om. Så det var ändå många som fick gå bort. Det kommer vara ännu mer här kan jag säga. För här kommer flera geléer. Här är den genomskinliga från Bare Minerals. Den får vara kvar. Och sen har jag, den där gillade jag aldrig. Indie Beauties har jag. Nessa är inte clear va? Jo det var det. Okej. Den ska få vara kvar. Den tycker jag också jättebra om.
Sen är det här Clear Brow Gel, eller? Yes, ifrån Benefit. Den är ju en av marknadens bästa, ärligt talat. Och där har vi den färgade, men jag tror att det här är i färg 4. Och det är den färgen jag är nu. Så den får vara kvar. Jag köpte ju ett nytt sånt kit, vet du vad? Jag har så jävla mycket öppnade. Den här NYX får åka på party. Glossy Air Boy Brow i Clear. Den får ju vara kvar då. Nu ska vi se här då. Vilka pennor jag ska ha. Linda Hallberg tycker jag om. Den gillar jag. Huda Beauty tycker jag om. Det här är Jean Erdell tyckte jag också om. Den här gillade jag inte från Benefit. Det är den här med tre stycken små tippar på. Den får gå. Fliffen Fluff från NYX tyckte jag också om. Men bara i Clear. Det blir som ett bryngelé. Här har jag två oöppnade. De ger jag också bort. Här är en highlighterpenna. Benefit-pennorna tycker jag ju om. Och Kaja-pennan tyckte jag jättemycket om. Sen har jag Nej Max Factor Isadora. Den här gillade jag tror jag. Nej, det var den här. Nej. She Glam slänger vi också. Essence, She Glam, Mer Brow. Den här är ju fel färg tror jag. Ja, det är den. För mörk. Jane Erdell igen. Den vet jag är ganska ny. Nu ska vi se här. Det är ju mycket, du vet att saker är för mörkt. Weekend Brows ifrån Milani är så jävla bra. Den färgen funkar då fortfarande på mig. Nej, Beauty Axe är nice. Fan vad ni rullar, kan ni ligga still. Beige Cosmetics, vad tycker vi om? Färgen på Makeup Mecca är också för mörk. Body Shop slänger vi. Skinny Definer ifrån L'Orealda. Nej, den är för mörk. Och Frillen Fluff, det här är då den som är... Nej, jag har inte använt den här mörka färgen. Då kan vi ju ge bort den också. Ja. Så. Det är ju inte så jättemycket brynprodukter kvar. Oj. Så det var ju faktiskt ganska skönt. Jag ska... Det här, just det. Jag har... Oj. Då slängde jag en på marken. Jag har några singelskuggor här som får hitta ett annat hem. Men jag ska ha dem kvar. Men allt det här. Som ligger här framme. Nu slänger jag fler saker på golvet. Det slänger vi. Give it away. Det här är allting som blev kvar. Jag tror att den här tror jag istället att vi plockar ut. Sätter den här här. Då ska vi se här. Om jag kan doodla runt det lite. Och så den. Och så finns det fortfarande lite plats här för lite annat skräp. För att jag har ju som sagt en hel tillbringare med saker som jag använder varje dag. Och jag kanske inte använder dem riktigt varje dag allihopa. Men det här blev ju så jädrans mycket bättre hörni. Det får man säga. Det här blir en sån här jobbig att spela in, men jag ville bara visa dem ihop först att det här är mina två akrylboxar där det ligger lite grejer. Här har jag lite singelskuggor ifrån Sau, som jag egentligen väldigt gärna tycker om, men jag använder dem inte. Så de får åka. Sen är det då, jag får plocka bort den ena. Den här, jag kan börja med den här förresten, för att jag kommer typ inte plocka ut så mycket ur den här, för det här är mest mina glitter. Men jag tänker att jag kan göra så här. I den första så har jag egentligen alla mina makeup store glitter och två stycken Vanilla Maska. Och de här säljs ju säkert fortfarande på typ Lyko och så, eftersom Lyko har köpt upp Makeup Store. Och glitter blir aldrig gammalt. Så de får definitivt, jag vill bara visa er de här lådorna när vi ändå går igenom med min kollektion. Så det är den första. Ja, jag har alla typ som de har. Sen har jag här lite, den här alltså. Det här är en paintpot från MAC. Och den här är så vansinnigt fin hörni. Alltså jag tror inte jag kan, jag vet inte. Om jag kan visa den här ens, jag tror inte det. Men den är verkligen, det är som en guld med en transparent bas. Ja, distraherad match. Men glitter, alltså det här är sånt här, det blir aldrig gammalt. Och man vet aldrig när man behöver ett visst specifikt. Det här är alla deras strassstenar också. Så det har jag en massa. Sen kommer min favoritglitterlåda här, om jag bara kan få in den här. Och den är lite stökig. Jag har ett pigment kvar ifrån Makeup Store. Det här är ett av mina absoluta favoritpigment. Det är deras Multidust i Mirage. Sen har jag alla mina NYX-glitter.
ett pigment ifrån MAC som är jättefint. Mina tre sjukt fina pigment ifrån Gloss Gods. De är verkligen helt vansinnigt fina. NYX paletter, men sen alla mina glitter, nisti glitter. Det är mina favoritglitter. Punkt. Och de är billiga, bra och eko glitter. Så I really love them. Jag vill som sagt, jag kommer inte rensa något, förlåt. Jag vill bara visa er. Och sen är det sista här då, så är det de nya som jag testade när jag testade från She Glam, så är det glittergels typ. Här under har jag lite typ sån här nagelart grejer med små frukter som jag hade tänkt att starta en serie på, men det har inte blivit av än, kanske i framtiden. Glitter ifrån MAC som är helt vansinnigt fina, och massa ifrån i, jag vet inte vad de heter nu bara för det. Det här är i alla fall ett norskt glittermärke som jag har köpt på Lyko. Sjukt fina. Så att det är alla mina glitter och sånt här skit. Jag kommer inte städa, jag kommer inte plocka undan. De här får liksom redan inte riktigt plats. Så I won't, ni ser ju. Jag får med lite våld stänga den. Så det är den, jag plockar inte ut någonting ur den. Den här däremot har mina flytande skuggor. Så jag tror att jag gör så här. Jag tar ut den bara. Nu ska vi se, den här från H&M. Kan vi städa ut, jag använder den aldrig. Nu ska vi se. De här har jag pratat om. Nej. Oh. De här har jag pratat om tidigare. Det här är MAC. De är så fina. Det här är H&M. Den har torkat ut. De här från Pixi är jättefina. Interstellar från Linda Hallberg är jättefina. Det här är en neonig. Den här ska inte vara här egentligen. Det här är en neon liner. Eller den försöker vara det. Men den är ingen fin. Jag slänger nog den här förresten. Annars skulle den vara vid eyeliners liksom. Sen har jag mina. Nu ska vi se här. De får liksom inte riktigt plats här. Det här är mina She Glam, eller vad heter det, Sheen glitter skuggor. Och de är så fina. Så så fina. Så ja. They are what they are. Jag tror inte jag städar ut dem mer. Det här är pigmentet ifrån Zara som jag antagligen aldrig kommer att använda igen. Ärligt talat, det är så messy. Men det är sjukt, nej fan, jag rensar ut den här skiten. Ni ser ju, det hamnar överallt. Men den är verkligen fin, kolla. Shit vad fin. Så orkar man hålla på så är det ju nice, men det gör inte jag. I don't have time for that. Men den är fin. I nästa så är det mina makeup store skuggor som de släppte precis innan de konka. De här, kan vi prata om de här? Det här är Rimmels skuggor. De här, eller det här är som eyeliners blandat typ, det går att blanda ut så här också. Helvete vad fina. I love them, jag måste använda dem mer. Och Stila är mina favoriter. Och makeup store, de är också fina. Ingen, det här är en sån här grej, jag slänger bara ut dem när de börjar torka ut. Och det märker jag liksom. Oj. Det märker jag liksom när man ska ta ut dem. Eller när man ska använda dem. Oh nej, kolla vad äcklig min Midnight Cowboy har blivit ifrån Urban Decay. Den här får jag nog slänga. Det är Urban Decay's Glitter Eyeliner. Jag har en hel hög till och jag älskar dem så mycket, they are really good. De här från H&M är skitgamla. Och den här från W7. Vi slänger dem, och de här små. Här är makeup store, så jag köpte nya innan jag slutade på makeup store. Och det här är ett pigment ifrån julkollektionen på MAC. Och kolla. Ah, it is magic. Så den kommer jag definitivt 100% ha kvar. Den här skulle jag också slänga, sa jag ju. Men några i alla fall rensar vi ut där. De är ju skitgamla, de där glitterallinerna från H&M. Här har ni mina favoritglitterpaletter ifrån Pixi. Sen har ni alla mina glitteraliners ifrån Viva La Diva. De är nog inte ett år än, så att de väntar lite mer. De funkar fortfarande, bara använda den här om dagen. Och det här är en glitterpalett ifrån H&M Beauty. Och den här har jag fått av min vän Amanda som jobbar på H&M. Och det är liksom samma glitterformula som Pixi då. Så de får ju såklart vara kvar. Och längst ner i den här, nu ska vi se här, så har jag alla mina Gloss Gods Power Liners och mina Suva vattenaktiverade. Och det är en som inte får plats här i, som jag istället har lagt framme för att det provocerar mig så. Här är mina två Suva paletter då med. Och, alltså jag älskar dem. De vattenaktiverade ifrån Gloss Gods, det är de bästa vattenaktiverade jag har testat. They are hella good. Så det här var mer en visningsgrej för att jag fucking älskar mina glitter och eyeliner hörn. Men lite fick vi i alla fall ut. Det får vi väl vara stolta över. Så får det bli som det blir. När det inte blev som det skulle, hörni. Jag har de här tre från Zara som jag faktiskt genuint tyckte ganska bra om.
Men alltså jag kommer aldrig använda de här igen. Det här är det dyraste köpet. Det är produkter som jag aldrig kommer använda igen. Och jag står för det. Och jag slänger dem, jag gör det bara. Earth Angel från Benefit alltså. Den här är så himla fin. 100% har kvar den. Kaja Sassy kommer jag ha kvar. Vi ska se här, jag kanske ska göra så här istället. Det här är ju By Terry sommarkollektion som jag pratar om varje sommar. Så jävla fin. Pixies palett är ju fin. Vad är här då? She Glam. Jag kommer inte använda de här. Jag har 2 stycken She Glam. Bort. Samma sak med färg alltså. Det är inte min typ av skugga längre. Jag orkar inte. Här är ett asgammalt kontokit från Anastasia. Och nu har jag ju face. Jag har haft det här kvar för att när jag gör Anastasia content så har jag velat ha det här för bronzer. Eftersom jag inte gillar deras lösa bronzers. Men nu behöver jag inte ha det kvar längre. Ni ser ju, den här har ju fått sin jävla it's some beat up shit. Mina hourglass paletter får vara kvar. Zoeva. Nej. Älskar kontorkittet ifrån MAC. Använder aldrig det här ifrån Core Cosmetics. So it can go. Alla mina paletter ifrån Smashbox får vara kvar. De älskar jag. Kali Contour är till den här dagen det bästa kontorkittet för en ljus hudton. Deep är jättefin också, men den här är perfekt. Alltså den är så, så himla fin alltså. Sen har jag en fin palett ifrån NARS, den får vara kvar. Born to Glow ifrån NYX, jag orkar inte ens få upp den, den är också fin. Alla mina paletter ifrån, jag har en till, Beauty Act, också tycker jag jättemycket om. Använder dem inte jättemycket, men jag önskar att jag gjorde det. Den här blåa är ju sommarkollektionen för i år, tillsammans med Tove Styrke. Jätte, jättefin. Så i dem vill jag definitivt använda mer. Jag har en till hourglass här. Face Cream Contour ifrån Makeup Mecca är inte en av deras bästa paletter. Sen har jag några stycken ifrån Makeup Mecca som jag tycker jättemycket om, de får vara kvar. Carter Beauty, jag använder aldrig den här. Nip & Fab Bronzer Kittet, det här är en av de bästa bronzerpaletterna på marknaden, alltså den är löjlig. Den här är också så fin, den här har ju Iden slutat tillverka och jag förstår inte hur eller varför eller hur det blev så här. För den är så jävla fin. Om ni får tag i den här, för den finns fortfarande ibland på apoteken och så i butik. Buy it now, because it's crazy. En till Makeup Mecca som jag gillar jättemycket. Odens Eye, jättefina, men jag använder aldrig den här. Huda Beauty Winter Highlighter Palette, använder heller aldrig den här. Gud, vad jag är savage nu hörni. Alltså ni ska se, kolla det här är slänghögen bara nu. Nu ska vi se, det här är slänghögen liksom. The fuck. Julkollektionen ifrån MAC får vara kvar. Ansiktspaletterna ifrån Pixie får också vara kvar. Jättefina verkligen. I like them. Ansiktspaletterna ifrån Pure. De här har jag verkligen, nu ska vi se här. Ni ser ingenting längre för det är så högt upp, så nära kameran, men det här är alltså deras ansiktspaletter. Det här är Fairlight. Och sen har jag Medium Tan. Så jävla fina. Verkligen så jädrans fina. Jag ska bara flytta lite här. Jag gräver in i mig. Vad har jag mer här då? Jag har en jättefin palett från Urban Decay. Den här använder jag aldrig från Smashbox. Det är highlighterpaletten. En Laura Mercier palett som jag tycker om. Ofra, den här använder jag heller aldrig. Ofras stora grej är ju highlighters. Och den här är bara okej. Okay. Alltså paletten. Med det sagt så är ju det här sjuk bra kvalle på Ofra. De har jag använt så mycket. Sen har jag en till Urban Decay Trio. Natasha Denona Tan får vara kvar. Jag har en Tartlet Glow to Bronze Glow. Pro Glow to Go heter den. Vilket jävla namn hörni. Paletterna, alltså. Nu ska vi se här. Jag måste flytta lite. Det här är ju då Makeup Meccas paletter. Det här är bronzerpaletten. Och sen har jag deras 2 rouge paletter, de är skitfina, de får definitivt vara kvar. Hyper Real Glow ifrån MAC, galet fina. H&M och H&M, alltså jag sa förra gången, jag bara jag kan ha lite H&M kvar, men jag använder aldrig de här. Sen har jag det vanliga highlighter kitet som inte är winter då, som jag använder en hel del, eller har i alla fall gjort, den kan vi behålla. Mitt favorit highlighter kit of all time är ifrån Gloss Gods. Och
sedan är det deras Diamond and Ice ifrån NYX i julas. And I will not use that again. So it can go. Och så här blir det då, det är massa plats i den här, det är skitsvårt att visa när jag är så nära. Men jag slänger de där jävla Zara-kartongen, eller de här ändå, och alla de här. Det här är alltså så många paletter, jag tror inte ni förstår. Men alltså jag kan inte leva så här längre. Jag vet att det är så jävla dramatiskt, men jag kan inte det. Det är så mycket paletter här, jag bara slänger allt åt helvete. Fuck it! Okej, jag vet inte riktigt hur länge ni hade dålig sikt. Jag såg det nu när jag reste mig upp att ni hade väldigt dålig sikt. Här är mina fransar. Det här är mina tre favoritstyler ifrån Your Lashes. Men jag har tre oöppnade och tre igång. Så jag kommer att göra mig av med dem. Jag kan inte ha så här mycket grejer. Sen fick jag de här jättefina ifrån Allure. De här kommer jag ha kvar. Sen fick jag ännu fler ifrån Your Lashes. Det här är EV. Jag behöver absolut inte två. Så en ska jag ha kvar. Och här är ännu mer Your Lashes. Och jag älskar verkligen Your Lashes lashes. Men jag behöver liksom inte så här många. Jag ska behålla några stycken, men jag har två stycken utav Aria, så den kan jag ha kvar. Jag behåller väl en utav varje, fast det ändå är för mycket. Jag kommer inte använda de här runda förpackningarna, jag blir tokig. Här är ett franslim matchande de andra, men jag gillar inte att testa franslim. För jag har så känsliga ögon på sånt, med mina eksem. Här var en till sån Lux, så de ska jag ha kvar då. De här är också jättefina ifrån Berlin Makeup. Jag har använt ett style jättemycket, men jag kommer inte använda dem. Singelfransar är ingenting jag använder tekniskt sett, de här är lite för små för mig. Jag har fått två stycken här från Allure också. Jättefina. De här kan jag slänga för att jag använder inte de här. Det är samma sak här. Är det några som är oanvända eller släng? Släng. Oanvänd. Oanvänd, släng och släng. Ifrån makeup, så jag kommer inte använda de här. Jag hade dem alltid när jag jobbade förut. Sen har jag det här då med massa magnetiska fortfarande, som vi hade samma diskussion sist. Och jag har inte blivit något klokare på det, jag är ledsen. Men jag sparar dem även den här gången. Så får vi bråka om det här nästa gång igen. Men jag har inte testat dem än. Sen har jag ju massor utav, de här från Allure sparar jag också då. Och då lägger jag de andra som jag sa att jag skulle testa också här ifrån Allure. De är jättefina, så de ser fram emot att testa. Your Lashes ska få en plats, nu ska vi se. De här är så fina ifrån Depend. Men alltså jag har, utan att överdriva, typ 60 par Depend fransar. Jag behöver inte fler, här ser ni, det här är bara mina favoriter, förstår ni? Sådana här som jag använder väldigt, väldigt, väldigt mycket. Nova, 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 Nova. Jag tror att jag gör ganska många högar med fransar bort. Nu ska vi se här. Sedan är det House of Lashes. Använda, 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 använda. Inte använda, inte använda, inte. Jag behåller de tre som inte är. Lia Hanna använder jag inte. De slänger vi också. I don't have time for that. Sen har jag, nu ska vi se här. De här fick jag ifrån en följare. Och jag har försökt att hitta vem. Så att jag kan länka och dela någonting typ i min story. Men jag hittar inte. Så, och det står ingenstans på ingenting. Så jag kommer tyvärr ge bort de här. De var jättefina, jag har använt några.
för jag kommer att ge bort dem. Jag kan liksom inte, jag kan inte hårda på det här sättet längre. Sen har jag mina Feline Lashes som jag tycker mycket om. Här är mer, här är alla Your Lashes då. Jag stoppar dem bredvid där. Gud! Så här lite fransar har inte jag haft på flera år. Så. Och så. Alltså jag har en hel box, en sån här med öppna fransar som jag har igång med. Så det var en jävla skillnad, vad bra. Då kanske inte jag ens behöver så här mycket plats. Då kanske jag kan stoppa någonting annat här också. Tänker jag. Eller ska jag kanske... Jag kanske kan alltså utnyttja den här lådan på fler sätt. Hänger ni med? Än bara... Fan, jag använder inte de här hörni från Feline. Jag slänger dem. Jag har ett par helt nya ragdoll, jag gör också så. De fransar som jag använder dagligen och mycket, för jag använder ju fransar varje dag. Det är den här sommarkollektionen ifrån Your Lashes. Nova ifrån Depend som jag har lådor av. Jag kanske ska spara några här framme så att jag slipper att... Här är ett par ifrån Marcel också, hans frans, den kan också få vara kvar. Jag sparar några här bara för att jag ska slippa ta min stora låda. Vad är det här för style? Nej, jag stoppar dem här. Nu rev jag ner något. Nej men för att jag ska slippa hämta från min stora låda. Men jag använder i stort sett bara Nova, Your Lashes. Och jag har använt och testat Flairs nya fransar. De är här någonstans, jag har den här. Det här är bara en style, men Flairs nya fransar är jättefina. Så jag kommer liksom inte... Nej, jag kommer inte. Så det här blir utmärkt. Och så en hel stor låda bort till er typ. That's really good. Jag stoppar någonting annat här i skåpet. Det känns bra. Det kommer alltid så mycket nya fransar med. Holy shit. Okej, jag har 4 utav mina läppstiftslådor här. Och det här kommer gå fort. För förra gången när vi rensade, då slängde jag typ 60% av allt mina läppprodukter. Här är läppbalsam och sånt. Här ska jag inte slänga någon, men jag ska lägga saker här i. Så den tog jag fram för den sakens skull. Så det här är vårdande grejer. Jag har mina Balm.com, Make the Makes lip balm. Jag har mina Go Play läppstift. Fantastiska alltihop, jag älskar den här. Sen har jag vet inte vad det här skulle ha varit, men här var det i alla fall 2 stycken liquid lipstick som jag fortfarande inte ens har öppnat. De skänker jag till någon utav er. Sen ska jag bara se liksom om jag har tappat förtjusningen för mycket. Det här var ju ett flytande läppbalsam, så den lägger jag i den andra. Och den med ifrån Rare Beauty var ju också ett sånt. Ja, det här är jättesvårt för att jag rensade ut så bra sist. Den här slänger vi. Den här från Linda Hallberg kommer jag aldrig använda, jag gillar inte den. Det här var ju Kles puder till matt. Så den får väl vara här i. Jag kommer inte använda den här från Makeup Store. Det här var ett gloss eller? Nej, det här var balmet. Vad var då den här? Nej, det här var ju för fan en ögonskugga. Den har hamnat helt fel. Gud, sorry. Här är man trött. Flytande där och där. De här från Makeup eller Body Shop, alltså jag kommer inte använda dem. Jag slänger dem. Nu ska vi se. Den här kommer jag inte heller använda. Body Shop kan vi slänga. Jag slänger alla jävla Body Shop. Det är så jävla trött på det märket. Döda mig nu. Den här gillade jag inte från Nya Cellens. Och den här gillade jag inte heller när jag hade den på mig längre. Men det var väl ändå, jag fick ut några stycken här i alla fall. Jag bara, jag kommer inte få ut någonting. Det var ju i alla fall några stycken. Sen här, de här pratade jag om sist, jag bara, jag sparar dem och ser. Jag testade ett sånt här och tyckte inte om det. Och det var väl det här tror jag. Och nej, då blev jag sönder det. Ja, det var den här. Så jag slänger den och sen så ger jag de här 4 till er. Det kommer ju bli en tävling, det tror jag att man kan förstå, det har ni nog redan hört när ni kommer till det här. De här slänger jag. Nu ska vi se här, de här nya lipglossen ifrån NYX är sjukt fräscha. De här kommer jag inte använda ifrån Makeup Store heller, jag vet inte varför jag har dem kvar. Det finns en del från Makeup Store som jag verkligen vill ha kvar, men det är inte en av dem. Det här är glitterigt från Miss Beauty, Body Shop. En läppskrubb jag aldrig kommer använda.
Nej, nej. Nej. Jag har ingen bra motivering för övrigt i de här grejerna. Här är en oöppnad, den kan ju någon av er också få. Här är ett till oöppnad lip plumper från Makeup Store, det kan ni också få. Ja, det var väl ändå ganska bra det också, tänker jag. Och sen här. Nu ska vi se här. Gloss, gloss. Här är det nog. Här har jag varit och pillat ganska mycket, kan jag säga. Här tror jag inte att det är så många som jag vill göra mig av med. Den här kan vi skänka, för den är ju oöppnad. Men jag har använt ganska mycket i den här lådan också. Så nej. Men alltså ur läppkategorin så här far, så är det de här. Och det är nog ganska mycket att slänga. Om man ser hur mycket läppprodukter jag slängde förra gången. Det mesta, inget av det här tror jag är gammalt. Utan det här, det är det här kanske möjligtvis då. Och så blir det lite grann till er lilla låda. Nice. Okej, mer läppprodukter. Jag plockar ut sånt som är helt nytt. Där är två läpppennor. Här har jag ett liquid lipstick som vi också plockar ut. Jag kan liksom inte ha den här mängden och sen ha massa oöppnat. Det går inte. Läpppennor. Allt är nog använt i den. Nej, här är lite läpppennor. De plockar vi också ut då. Som är inplastade. Det är lite body shop. Och de är jättebra. Men jag kommer liksom inte använda dem. Det är bara så. Jag har något i någon feng shui. Jag vet inte. Men de här är väl, ja, läpppennorna är väl som det är. Jag vet inte om jag vill slänga ut något. Här då. Här är, de här från Max Factor är sjukt trevliga. Den här slänger jag från Body Shop. De här har jag fan knappt pillat i sen vi rensade sist, ska jag säga. Jag har hämtat några stycken till specifika videor alltså, men det är ungefär det. Fan katastrof, hörni. Det är fan katastrof. De här från Färg. Nu ska vi se här. Jag kan slänga dem, de är jättefina. Men de börjar bli gamla nu ändå. De här också små från Make, eller Marc Jacobs. Marc Jacobs finns inte kvar och de börjar också bli gamla. Eller börjar, de är gamla. Som Gotten. Den också, kan vi ta den, kan vi ta. Den kan vi ta. Alla de här jävla små makeup, så kan jag säga, Bare Minerals kommer inte jag använda. Alltså de här är skittrevliga, men jag kommer aldrig använda dem. Färg. Vad har vi här då? De här är ju också, de här köpte jag Kalmar. Alltså länge sedan. Make, eller Smashbox, de är skitbra. Men, ja. Och sen slänger jag de här från Kaja, jag använder aldrig de här. Och jag har precis, i talande stund så har precis Kajas sommarkollektion släppt och jag har köpt alla dem. De här från Box som är skitnice. Charlotte Tilbury. Den här från Jean Airedale. YSL kan vi ha kvar. De är trevliga från NARS. Mer Charlotte Tilbury. Gucci Glass Gods. De här från Färg tänkte jag säga, från Face var också jättetrevliga. De kan vara här. Sen har jag de här tre från Colourpop, de ska i en, nej, den kan vara i den här tillbringaren förresten, det gör ingenting. Sen har jag ett helt oanvänt av de här Moisturizing Lip Balms, det var ju den andra tillbringaren, de får vara där. Jag rensar ut den här och ger bort den, för jag behöver inte två, men den här, de här är skitfina, verkligen. Så den här kommer jag definitivt behålla, jag stoppar den bara på rätt ställe sen. Nu ska vi se. Då har vi tre gjorda, det var typ det värsta, jag tror inte det finns så jättemycket. Och rensa ut. Sen är det ju då Mac och Makeup Store. Den får fan se ut som den gör. De här är från NYX. Använder jag ju faktiskt. Helvete. Ja. De här använder jag ju en del. Jag kan ju rensa ut några stycken kanske. Som jag inte använder. Mm. Jag rensar ut två stycken i alla fall. För att jag har massa såna här också i mitt läppstiftsgrej som är framme på bordet. Alltså som, inte, som jag inte rensar ut någonting på nu. De står framme, ja, jag har städat bort det från det här bordet. Sen är det alla de nya från Glossier, de är ändå använt. Och alla de nya ifrån Sara Beauty, de var ju faktiskt jättefina. Så, I will, så. Men de här slänger jag. Och så är det en hel hög som ni får. Och en, och så. Det blir bra, tror jag. Det känns bra.
Sen är det ju det här med mina paletter. Men jag rensade ganska bra från dem sist. Och jag vill inte rensa ut någonting. Så jag kommer inte rensa ut någonting av mina paletter. Så ja, det var min sminkkollektion som jag rensat som fan. Och det här är det jag har rensat ut till er och som ni också har sett i en tävling. Och det här är det som jag har rensat ut som ska slängas. Och sen har jag också lite småhöga lite här och var. Typ min syster ska ha lite och sånt där. Men ja, det här är fan it, hörni. Bra kämpat! Tack för att ni tittade på dagens video. Det blev så himla fint i skåpen, hörni. Verkligen. Så jag hoppas att ni har gillat den här videon. Så syns vi igen snart. Ha det fint. Hejdå!